Hej, jag ska hjälpa dig med en uppgift i kemi 2. Det handlar om uppgift 3.3.6 och vattnets autoprotolys. I den här uppgiften ska man beräkna vätjonkoncentration och pH-värde för vatten vid olika temperaturer. Och jag har tagit upp tre av de temperaturer som efterfrågas här. Till vår hjälp har vi KW för de här temperaturerna. Och vi ska beräkna de här. Det första vi ska göra är att ställa upp vilken reaktionsformel det är som gäller. Så jag gör det. Den här reaktionsformeln kommer att gälla. Det är vattnets autoprotolys. Vi ser att två stycken vattenmolekyler kommer att sönderfalla och bilda oxonion och hydroxidion. Och de två kommer i sin tur att reagera med varandra och återbilda två stycken vatten. Jag kan ställa upp en jämviktsekvation för det här också, och det gör jag nu. Nu har jag ställt upp jämviktsekvationen för vattnets autoprotolys. Jag har förenklat den. Jag kan också säga så här, att eftersom att den här reaktionsformen säger att jag har lika stor substansvägen av oxonjoner som av hydroxidjoner, så kommer de här två koncentrationerna att vara lika stora. Det vill säga, de här två är lika stora. Och vad kan jag göra nu? Jo, jag kan omvandla de här på följande sätt. Först ställer jag upp det här i kvadrat eftersom att de här två är likadana. Sen kommer jag att använda mig av en rotoperation. Och jag får nu ut att roten ur KV blir 3.3.6 av oxonjoner. På det här viset. Då kommer jag kunna placera in det värdet här. Och om jag har vätjonkoncentrationen, så kommer jag att kunna beräkna pH genom att använda mig av följande formel. Och då gör jag det här, placerar in mina värden här, och då kommer jag att få följande svar. Avslutningsvis vill jag bara säga någonting omkring de här värdena som man kan tycka känns konstiga. Det här innebär alltså att om vi har en låg temperatur på vattnet har vi ett högre pH-värde än om vi har en hög temperatur på vattnet där vi har ett lägre pH-värde. Det här värdet har ju någonting med oxonjonkoncentrationen att göra. Men notera att den här hydroxidjonkoncentrationen är lika stor. Det kommer innebära att vi kommer inte alltid att ha den här regeln som säger att KV är 1,0 gånger 10 upp till minus 14. Och det står ju här också. Det står redan där att vi inte har samma. Men i de allra flesta fall, uppgifter som du löser, så kan man utgå ifrån att KV-värdet är 1 gånger 10 upp till minus 7. Och då brukar det, om man är noggrann, vilja skrivas ut så här att vi har 25 grader. Och i de fallen så gäller att det är lika med 14. Men det är när det är vid 25 grader. Lycka till!